fucking see him, dude. Clowner. Vad är det egentligen som gör oss så rädda för dem? Är det det morbida ansiktet på de oskuldsfulla kläderna? Är det det omänskliga leendet? Skrattet? Är det när du är ute på en promenad och du plötsligt blir jagad av en clown med kniv? Något är det i alla fall. Och om du ändå inte börjat känna fruktan för clownerna efter händelserna i 2016, så ska jag se till att du gör det. Du kollar på Hemsökt Sverige. Och nu ska vi kolla på läskiga möten med mördarclownerna. Hey bitch, what the fuck? Oh, hey, oh shit, go! What the fuck? What the hey, fuck? Damn! Efter allt hysteri, all right, somebody told us finns det vissa som självmant åker ut och letar efter clownerna. Som de här två unga männen som fått ett tips om en clown som promenerar runt bland fälten. Shit, stop. What? I think I see something. No way. What did you see? Did you see a clown? No fucking way. What are you fucking... Fuck, Trevor! Oh my god, get in here! What the fuck? Go, fuck! Holy shit. Oh my god! Go, fuck! What the fuck? Holy fuck! Oh my god! What? Oh shit, you just went back. Oh my god. Tänk dig att du är på väg till gymmet. Och ni ska ta den där genvägen igenom skogen. Och så händer det här. No shit, no. Eller att ni är ute på den där joggingrundan på morgonen. So Patrick and I, we're out here running and swear to fucking God, man, we just saw a clown up over the suspension bridge, and I'm sort of freaking out about it. Yo, what the fuck are you doing, man? It's 7:30 in the morning. Have you heard about all this shit? People are freaking out about this. Yo, does he have a fucking knife? Yo, Patrick, he has a knife. Dude, what? What the fuck? What the fuck? Det blev en fluga att gå runt i grupper och lika clownjägare. Men dessa tar priset. En grupp lyckas skrämma upp en clown i ett träd och försöker sedan sluta ner den. Sen har vi dem som omedvetet stöter på clownerna under sina nattliga bilturer. Den natten förvandlas till en mardröm. Hey, stop the car. Shit, bro, go reverse, bro. Get out. No, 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 no,
fuck is he on, bro? Hey! Get out of here. Hey, what the fuck do you think you're doing? Bro, hey, go! Oh, fuck! Oh, no! Oh, my God! Yo! There he is, bro. There he fucking yo! Is. Bro! What the fuck? Yo! Yo! No! No! Yo! Yo, what are you doing, bro? Yo, you fucking stupid? Yo, get out of the car. Yo, you fucking dumb, bro? Je crois que c'est vraiment un clown en plus, gros. Non, gros, c'est pas un clown. Je sais pas ce qu'il fout là, en tout cas, mais... C'est quoi, ça? C'est quoi, ça? Vas-y, avance-toi un peu pour voir. Ouais, bah, pas trop non plus, on sait jamais. Ouais, attends, il a rien. Ouais, qu'est-ce... Tu fais quoi, là? Oh, gamin, rentre chez toi! Allez, là! Dégage! Dis, bah, regarde, je vais éclairer ça à la face, là. Allez, vas-y, foilac. T'as la gueule, le flash. Chien dans ton cul, attends. Ouais. Putain. Qu'est-ce qu'il fait? Je sais pas. Pourquoi il baisse? Oh putain! C'est pas une vraie, gros, quand même. Je sais pas. Oh, gros, c'est pas une vraie. Putain, il est malade, gros. Vas-y, recule, gros. Recule. Laisse, pars-toi, gros. Barre-toi, il arrive. Oh putain! C'est quoi ça? Oh! Éteins! På natten är man naturligt mer rädd. Man känner sig rädd för vad som gömmer sig i mörkret. Men under solens sken känner man sig trygg. Och förväntar sig inte att stöta på något ondskefullt. Och absolut inte någon clown. No, get back in the car. What's going on? What are you doing? Oh my god. He's running. Get in the car. Hang up the... Call 911. Oh my god. Stop recording. What the heck is that? Oh my god. That is so creepy. This is gross. What the fuck is that? Oh gun. Oh my god. Oh my god. Holy crap, this cannot be real. Hold on, let me slow down. Roll down the window. I want to talk to him. This guy's on Twitter too much. Hey, buddy. I'm saying, oh, God, he's running. He's running. He's chasing us. Oh, my God, he's fucking up. Oh, my God, this guy's crazy. No, go. Let's go. Dude, you are so lucky. I'll do anything for money. I'm cheap, dude. Should I just go on top of here? Yeah, jump off the top. It'd be pretty funny. Wait. Drew, I'm tweaking, but I think I see him. I'm not even kidding. Shut the fuck up, bro. There's no contact. Shit's fake. I swear to God. Dude, what the hell, what man? What the fuck is that, dude? Holy shit. Yo, bro! What's your fucking problem, bro? Oh my god! Där har ni några av de tusentals mötena med clowner där ute i världen. Vi får se om detta är något som bara händer i år. Eller om det kommer bli en tradition inför Halloween framöver. Du har kollat på Hemsök Sverige och glöm inte att prenumerera och gilla klippet. På min kanal finns det massa läskiga berättelser och annat mardrömsbränsle för er. Och kom ihåg, var inte rädd för mörkret. Var rädd för vad som gömmer sig i det.